Det självsäkra flinet hade försvunnit, ersatt av en bleka, svettiga skräcken hos någon som äntligen förstod konsekvenserna av sina handlingar. För 5 dagar sedan, på vår familjegrillfest, hade han räckt min räddningsinhalator ur mitt desperata grepp medan jag kämpade för varje andetag. Hans grymma skratt ekade fortfarande i mitt sinne när han hånade mig med en ord som skulle hemsöka oss båda för alltid. Jag har inte astma, så du får inte heller ha det. Sedan kom hans sista grymma slag, redan chippande förlorare. Jag hade förblivit tyst och sedan kollapsat på knä när min värld blev mörk. Men idag skulle allt förändras. Domare Hernandez klubba ekade genom den fullsatta rättssalen när jag förberedde mig för att vittna mot min egen bror för mordförsök. 5 dagar tidigare hade vår bakgård fyllts av det glada kaoset från en familjefest. Pappa hade just fått sin befordran till regional försäljningschef och mamma insisterade på att vara värd för en grillfest för att markera tillfället. Juni eftermiddagen var perfekt för en utomhussamling med gyllene solljus som silade genom ekarna som gränsade till vår fastighet i förorten Cleveland. Bror hade kört upp från Phoenix med sin 16-åriga dotter Jessica, medan grannar och familjevänner fyllde solstolarna och picknickborden som var utspridda över vår välskötta gräsmatta. Jag hade sett fram emot att dela med mig av spännande nyheter om min forskarutbildning vid Case Western Reserve University. Som biomedicinsk ingenjörsstudent som specialiserar sig på andningsterapiapparater stod jag på gränsen till ett genombrott som kunde revolutionera akut astmabehandling. Min handledare, professor Williams, hade uppmuntrat mig att presentera mina preliminära resultat för familjen eftersom jag visste hur stolta de var över mina akademiska prestationer. När från det ögonblick jag började ställa fram min bärbara dator och presentationsmaterial på uteplatsbordet kunde jag känna Garrets förbittrade blick bränna i ryggen. Vid 19 års ålder hade min yngre bror alltid kämpat med jämförelsen mellan oss. Medan jag utmärkte mig akademiskt klarade han knappt godkända betyg på Ohio State och tillbringade mer tid på studentföreningsfester än i föreläsningssalar. Pappas ständiga beröm för mina forskningsprestationer fördjupade bara klyftan mellan oss. Ännu en av Porters tråkiga vetenskapsföreläsningar, muttrade Garrett till vår kusin Jessica medan jag kopplade min laptop till utomhusprojektorn som pappa hade lånat från hans kontor. Se honom visa upp sig som om han vore något slags geni. Jag valde att ignorera hans kommentarer och fokuserade istället på den genuina entusiasmen från farbror Todd, som arbetade som ambulanssjukvårdare och förstod den medicinska betydelsen av mitt arbete. När jag började förklara hur nuvarande inhalatorteknik kunde misslyckas under kritiska ögonblick, vilket gjorde patienter sårbara för dödliga astmaattacker, lutade sig flera släktingar fram med genuint intresse. Problemet med befintliga räddningsinhalatorer. Jag förklarade att man genom att klicka sig igenom bilder som visade statistik över andnöd är att de förlitar sig på en enda leveransmekanism. Om den mekanismen äventyras genom stöld eller avsiktlig störning har patienter inga reservalternativ under livshotande nödsituationer. Min svåra astma hade utvecklats efter en lunginflammation när jag var 8 år gammal. Det som började som en enkel luftvägsinfektion hade permanent skadat min lungfunktion, vilket gjorde mig beroende av en komplex regim med dagliga mediciner och räddningsinhalatorer. Tillståndet hade format hela mitt akademiska fokus och drivit mig mot forskning som kunde förhindra att andra familjer upplevde skräcken att se en närstående kämpa för att andas. Under hela min presentation, Garrets speediga kommentarer blev allt mer bittra. Han fällde sarkastiska kommentarer om mitt dramatiska medicinska tillstånd och antydde att jag överdrev mina symptom för att få uppmärksamhet och sympati. När pappa berömde min innovativa metod för att lösa verkliga medicinska problem, knät Garrets käke ihop sig av knappt behärskad ilska. Eftermiddagsvärmen, i kombination med pollen från nyklippt gräs och rök från pappas kolgrill, började utlösa den välbekanta trycket i bröstet som varnade för en annalkande astmaattack. Jag ursäktade mig från samtalscirkeln och gick mot huset för att hämta min räddningsinhalator från jackfickan. Det var då Garrett slog till. När jag sträckte mig efter den lilla blå apparaten som representerade min livlina vid andningsnödssituationer sköt min brors hand ut som en slående orm. Han räckte inhalatorn från mina fingrar och höll den högt över huvudet, hans 198 centimeter långa kropp, vilket gav honom en klar fördel gentemot min mer blygsamma längd. Vad gör du? Flämtade jag och kände hur mina luftvägar började dras ihop när paniken förstärkte mina andningssvårigheter.
Jag har inte astma. Gareth förklarade tillräckligt högt för att närstående släktingar skulle höra. Så du får inte heller ha det. Först fnissade flera familjemedlemmar och antog att det här var typiskt syskontraster. Bror tittade upp från sitt samtal med pappa. Hans ambulanssjukvårdsinstinkter började visa oro när han lade märke till min allt mer ansträngda andning. Gareth, ge tillbaka den. Jag väsande andades och sträckte mig desperat efter inhalatorn medan min bror fortsatte att hålla den strax utanför mitt grepp. Redan kippande. Förlorare. Han skrattade, hans röst dripande av åratal av ackumulerad förbittring och svartsjuka. Mitt bröst kändes som om någon drog åt stålband runt mina revben. Varje andetag blev en monumental ansträngning. När mina luftvägar fortsatte att dra ihop sig kunde jag känna hur mina läppar började bli blå när syrenivåerna i blodet sjönk till farliga nivåer. Snälla, bad jag, utan att längre bry mig om värdighet eller familjedynamik när överlevnadsinstinkten tog över. Bror Todds medicinska utbildning satte igång när han insåg allvaret i min nöd. Han kastade sig över uteplatsen och tacklade Gareth med tillräckligt med kraft för att skicka dem båda ner på trädäcket. Inhalatorn klapprade över brädorna när Todd skyndade sig för att hämta den. Ring 112 nu, ropade Todd när han tryckte inhalatorn i mina darrande händer. Jag utlöste apparaten med desperat brådska, kände hur bronkoilatormedicinen började sin kapplöpning mot tiden för att öppna mina trånga luftvägar. Men min syremättnad hade redan sjunkit till kritiska nivåer. Världen omkring mig började blekna till grå när farbror Todds röst verkade komma väldigt långt ifrån. De närmaste timmarna suddades ut i ett dis av akutmottagningsprocedurer och medicinsk övervakning. Ambulanssjukvårdare hade anlänt. Inom några minuter efter farbror Todds samtal, men mitt tillstånd krävde omedelbar sjukhusvistelse för observation och behandling. Det är Tien, akutläkaren som behandlade mig senare, förklarade att ytterligare 1 minut eller 2 utan min akutmedicin kunde ha resulterat i fullständig andningssvikt och potentiell hjärnskada på grund av syrebrist. Medan jag återhämtade mig i sjukhussängen ansluten till syrgasmonitorer och intravenösa slangar, hörde jag farbror Todd ha ett hetsigt samtal med mina föräldrar i korridoren utanför mitt rum. Detta var inte något ofarligt skämt. Todds röst hördes tydligt genom den delvis öppna dörren. Gareth undanhöll medvetet livräddande medicin från sin bror under en medicinsk nödsituation. Enligt min professionella åsikt utgör detta ett överfall med ett dödligt vapen. Han är bara avundsjuk på Porters framgång, svarade mamma defensivt. Du vet hur tävlingsinriktade syskon kan vara. Tävlande. Todds röst steg av otrolig ilska. Susanne, din son höll nästan på att dö idag för att Gareth bestämde sig för att leka Gud med sin brors medicinska tillstånd. Detta går långt bortom normal syskonrivalitet. Vad jag inte visste förrän mycket senare var att farbror Todd hade stannat kvar vid grillen efter min ambulansavgång och använt sin telefon för att diskret spela in ett samtal mellan Gareth och vår kusin Jessica. I den inspelningen, som senare skulle bli avgörande bevis, skröt Gareth om att äntligen ha satt Porter på plats och visat honom hur det känns att vara maktlös. Mest rysande av allt var Gareths sista kommentar på den inspelningen. Såg du hur rädd han såg ut? Jag borde ha väntat längre innan jag lät farbror Todd hämta inhalatorn. Kanske nästa gång har Porter inte lika tur. 3 dagar efter min sjukhusvistelse fattade farbror Todd ett beslut som skulle förändra vår familj för alltid. Han tog sin hemliga inspelning direkt till Clevelands polisavdelning och bad specifikt att få prata med någon som specialiserat sig på fall av medicinska övergrepp. Kriminalinspektör Maria Santos, en 12-årig veteran inom kåren som hade förlorat sin egen yngre bror i en dödlig astmaattack under barndomen, gick med på att granska bevis. Kriminalinspektör Santos lyssnade på Todds inspelning med växande oro. Som någon som förstod de förödande konsekvenserna av försenad amtbehandling insåg hon omedelbart den kriminella karaktären av Gareths handlingar. Det avsiktliga undanhållandet av livräddande medicin i kombination med Gareths uttryckta avsikt att skada mig och hans brist på ånger målade upp en tydlig bild av grov misshandel med potentiella anklagelser om mordförsök. Mr. Valdes, sa hon till farbror Todd och använde hans efternamn. Denna inspelning ger bevis på överläggning och avsikt att orsaka allvarlig kroppsskada. Din brorson Porter höll nästan på att förlora livet och din andra brorson Gareth har i huvudsak erkänt att han njöt av upplevelsen och planerat att upprepa den.
Utredningen gick snabbt och detektiv Santos intervjuade vittnen från grillfesten. Flera släktingar bekräftade att de sett Garrett medvetet hindra mig från att få tillgång till min medicin medan jag tidligt led av andnöd. Deras uttalanden bekräftade tidslinjen och omständigheterna som förvandlade det som kunde ha avfärdats som en familjetvist till ett allvarligt brottmål. Det är Amanda Rickardsson, min mångåriga lungspecialist, lämnade avgörande expertutlåtanden om den medicinska verkligheten av mitt tillstånd. Hon förklarade för utredarna hur min speciella typ av svår astma kunde utvecklas från hanterbara symptom till livshotande andningssvikt inom några minuter när utlösande faktorer kombinerades med förseningar med medicinering. Porters syremättnad när han anlände till akuten var 68%. Rickardsson rapporterade normala nivåer som varierade från 95 till 100%. Vid 68% upplevde han allvarlig hypoxmi som kunde ha orsakat permanent hjärnskada eller hjärtstillestånd inom några minuter. Samtidigt kämpade jag med beslutet att huruvida jag skulle väcka åtal mot min egen bror. Pressen från mina föräldrar att hålla detta inom familjen var enorm och känslomässigt utmattande. De hade redan anlitat en dyr advokat åt Garrett och tömde resurser som hade öronmärkts för mina doktorandutbildningskostnader. Min flickvän Sara, sjuksköterskestudent vid Case Western Reserve Universitets medicinska fakultet, hjälpte mig att förstå de bredare konsekvenserna av Garretts handlingar. Under ett av våra sena kvällssamtal i min lägenhet nära campus ställde hon en fråga som skar igenom min förvirring kring familjelojalitet. Porter, tänk om Garrett gör detta mot någon annan? Frågade Sara med sina bruna ögon, allvarligt och oroligt. Tänk om man bestämmer sig för att en annan person med funktionsnedsättning eller medicinsk tillstånd förtjänar att lida. Kan du leva med dig själv i vetskapen om att du hade chansen att stoppa honom och valde familjeskydd istället? Hennes ord tvingade mig att konfrontera en obekväm sanning. Garretts beteende var inte begränsat till syskonrivalitet. Kriminalinspektör Santos hade börjat avslöja bevis på ett bredare mönster av grymt beteende mot utsatta individer. Inlägg på sociala medier som gick tillbaka flera år visade Garrett håna klasskamrater med olika funktionsnedsättningar och medicinska tillstånd, hänvisade till dem som svaga och antydde att de förtjänade sitt lidande. Utredningen tog en chockerande vändning när kriminalkommissarie Santos upptäckte att Garrett systematiskt hade stulit mina receptbelagda inhalatorer i månader före grillincidenten. Apoteksregister visade att jag hade fyllt på mina recept oftare än medicinskt nödvändigt, medan Garretts bankkonto avslöjade kontantinsättningar som sammanföll med dessa påfyllningsdatum. Din bror sålde dina räddningsinhalatorer till andra studenter, förklarade kriminalkommissarie Santos under vår intervju på polisstationen. Han drev i huvudsak en svartmarknadsoperation med livräddande läkemedel samtidigt som han lämnade dig med utgångna reservenheter som kunde ha slutat fungera under en verklig nödsituation. Denna uppenbarelse förvandlade min förståelse av grillattacken från en impulsiv grymhetshandling till en beräknad eskalering av pågående fara. Garrett hade inte bara hotat mitt liv en gång. Han hade systematiskt undergrävt min medicinska säkerhet i månader samtidigt som han profiterade på min sårbarhet. Professor Williams, min handledare för examensarbetet, gav ytterligare vittnesmål om Garretts mönster av trakasserier på campus. Han hade bevittnat flera fall där Garrett dök upp på mitt forskningslaboratorium, fällde hotfulla kommentarer om min hälsa och försökte störa mitt akademiska arbete. Garrett berättade för mig att Porters astma var en bekväm ursäkt för att få specialbehandling, rapporterade professor Williams. Han sa att Porter förtjänade inte framgång eftersom hans medicinska tillstånd gav honom en orättvis fördel genom handikappanpassningar. Distriktsåklagare James Fletcher insåg den potentiella effekten av att åtala detta fall. Som någon som kandiderade för omval på en plattform för att skydda utsatta medborgare såg han en möjlighet att skicka ett starkt budskap om medicinsk fara och kränkningar av funktionsnedsättningars rättigheter. Detta fall representerar mer än syskonrivalitet som gått fel. Distriktsåklagare Fletcher tillkännagav vid en presskonferens: Mr. Garrett Morrisons handlingar utgör avsiktligt överlagt angrepp på en person vars medicinska tillstånd gjorde honom särskilt sårbar för allvarlig skada eller död. Åtalen mot Garrett var allvarlig grov misshandel, vårdslös fara för stöld av receptbelagda läkemedel och mordförsök. Varje anklagelse medförde betydande fängelsestraff och kombinationen kunde resultera i årtionden bakom galler om man dömdes på alla punkter.
Lokala astmaförespråksgrupper samlades bakom mitt fall och insåg dess potential att skapa viktiga rättsliga prejudikat för att skydda individer med luftvägsbesvär från avsiktlig medicinsk fara. Astma and Allergy Foundation av Amerika utfärdade ett uttalande som stödde åtalet och lyfte fram den bredare frågan om läkemedelsstöld och familjemisshandel av funktionshindrade personer. I takt med att medieuppmärksamhet ökade blev mina föräldrars reaktion allt mer besvikande. Istället för att erkänna allvaret i Garets handlingar eller uttrycka oro för mitt välbefinnande fokuserade de helt på att skydda sin yngre son från konsekvenserna. De tömde mina studiemedel för att betala för Garets juridiska försvar och ljög sedan för mig om tillgängligheten av ekonomiskt stöd för att slutföra mitt doktorandprogram. Den sista droppen kom när jag upptäckte att de i hemlighet hade träffat Garets advokat för att diskutera strategier för att framställa mig som en hämndlysten äldre bror som sökte hämnd genom falska anklagelser. Deras svek gick djupare än Garets fysiska attack eftersom det representerade ett medvetet val att offra min säkerhet och framtid för hans skydd. Farbror Todd klev in i tomrummet som lämnades efter att mina föräldrar övergavs och erbjöd både emotionellt stöd och ekonomiskt stöd för min utbildning. Hans beslut att spela in Garets bekännelse och anmäla den till polisen hade motiverats av genuin oro för min säkerhet snarare än någon önskan att förstöra vår familj. Porter, jag har sett för många förebyggbara dödsfall i min karriär som ambulanssjukvårdare, förklarade Todd under ett av våra samtal på sitt hotell nära centrala Cleveland. När någon avsiktligt undanhåller medicinsk vård från en sårbar person begår de mordförsök. Dina föräldrar kan välja att möjliggöra Garets beteende, men jag kommer inte att vara medskyldig till att mörklägga ett brott som kunde ha dödat dig. Rachel Morrison, den mäktiga försvarsadvokaten som anlitades av mina föräldrar, byggde sin strategi kring att minimera Garets handlingar och maximera attacker mot min karaktär. Med över 15 års erfarenhet av att försvara klienter i uppmärksammade misshandelsfall specialiserade sig Morrison på att förvandla åtalade från förövare till offer för omständigheter utanför deras kontroll. Hennes tillvägagångssätt innebar att måla upp grillincidenten som ofarlig syskonrivalitet som hade blåsts upp ur proportioner av övernitisk brottsbekämpning och opportunistiska åklagare som sökte publicitet under valåret. Morrison planerade att argumentera för att jag hade överdrivit mitt medicinska tillstånd för sympati och potentiell ekonomisk vinning genom civilrättsliga stämningar mot min egen familj. Mina damer och herrar i juryn, Morrison övade under förberedelserna av sitt inledande anförande. Det ni bevittnar är det tragiska resultatet av att normal familjedynamik kriminaliseras av ett system som inte förstår de komplexa relationerna mellan bröder. Domare Patricia Hernandez, en 58-årig jurist känd för sin nonsensmässiga inställning till rättssalsförfaranden, hade sin egen personliga koppling till astmafall. Hon hade lidit av allvarliga andningsproblem sedan barndomen och förstod den livshotande naturen av försenad medicinsk behandling på sätt som gav henne unik insikt i det bevis som presenterades. Åklagarens förberedelser för fallet innebar omfattande arbete med Dr. Richardson för att hjälpa mig att öva på att återberätta de traumatiska händelserna utan att utlösa ångestattacker som kunde äventyra mitt vittnesmål. Som någon som hade behandlat mig i över ett decennium förstod hon hur stressen i rättsliga förfaranden kunde förvärra mina andningssymptom. Porter, juryn, behöver förstå inte bara den fysiska faran du mötte, utan den pågående psykologiska effekten av att någon du litade på avsiktligt hotade ditt liv. Dr. Richardson förklarade under våra förberedelsesessioner. Din bror stal inte bara en inhalator. Han använde din medicinska sårbarhet som ett vapen mot dig. Morrisons aggressiva försvarstaktik inkluderade att kräva in min fullständiga medicinska historia från barndomen, söka efter inkonsekvenser eller bevis för att mitt astmatillstånd var mindre allvarligt än vad som påstods. Hon ifrågasatte varför jag inte bar flera räddningsinhalatorer och föreslog att vilken ansvarig person som helst med mitt tillstånd skulle ha vidtagit ytterligare försiktighetsåtgärder mot medicinförlust. Utredningsprocessen avslöjade Morrisons plan att argumentera för att jag avsiktligt hade provocerat Garets handlingar genom att visa upp mina akademiska prestationer och få honom att känna sig otillräcklig inom vår familjedynamik. Hon avsåg att hävda att min presentation vid grillfesten var ett beräknat försök att förödmjuka Garet inför släktingar och att hans reaktion, även om den var olämplig, var förståelig med tanke på den känslomässiga provokationen.
Kriminalinspektör Santos gav en förödande motattack till denna försvarsstrategi när hennes utredning avslöjade Garets internetsäkerhistorik från veckorna före grillfesten. Webbläsarregister från hans bärbara dator avslöjade flera sökningar efter hur länge man kan överleva en astmaattack, statistik över astmadöd och symptom på allvarlig andnöd. Dessa bevis visar tydlig överläggning, vittnade kriminalinspektör Santos under förhandlingarna inför rättegången. Morrison undersökte de potentiella konsekvenserna av att undanhålla astmamedicin innan han faktiskt undanhöll den från sin bror. Detta var inte en impulsiv handling av syskonrivalitet. Det var en beräknad attack mot någon han visste var medicinskt sårbar. Bevisen för överläggning stärkte anklagelsen om mordförsök och undergrävde Morrisons skildring av Gareth som någon som helt enkelt agerade av tillfällig känslomässig stress. Åklagaren kunde nu hävda att Gareth hade tillbringat veckor med att planera en attack specifikt utformad för att utnyttja min andningssårbarhet. Gareths beteende under rättegången motarbetade hans försvar trots Morrisons coachning om att upprätthålla ett respektfullt uppträdande. Han visade konsekvent arrogans och berättigande, flinade under allvarliga vittnesmål och visade uppenbart förakt för den rättsliga processen. Domare Hernandez varnade honom upprepade gånger för hans respektlösa attityd gentemot vittnen och domstolspersonal. Richardsons expertutlåtande gav juryn en tydlig förståelse för astmas fysiologi och den kritiska vikten av omedelbar tillgång till medicinering under attacker. Med hjälp av medicinska illustrationer och realtidsövervakningsutrustning visade hon hur snabbt mitt tillstånd kunde utvecklas från hanterbara symptom till livshotande andningssvikt. När någon som upplever svår astma nekas tillgång till sin akutmedicinering förklarade Dr. Richardson för juryn, varje minut av försening ökar risken för permanent funktionsnedsättning eller död. Mr. Morrisons beslut att undanhålla sin brors inhalator, medan Porter uppenbarligen hade andnöd, var likvärdigt med att rikta ett laddat vapen mot någon och trycka av. Akutläkaren Dr. Tien vittnade om mitt tillstånd när jag anlände till sjukhuset efter grillincidenten. Hans vittnesmål inkluderade säkerhetsfilmer från sjukhuset som visade mina blå läppar, ansträngda andning och brådskande medicinska insatser krävdes för att stabilisera mina syrenivåer. Under mina 20 år inom akutmedicin sa Dr. Tien till juryn, jag har sett många förebyggbara dödsfall till följd av astmaattacker. Mr. Morrison anlände till vår klinik i ett kritiskt tillstånd som kunde ha varit dödligt med bara några minuters fördröjd behandling. Farbror Todds vittnesmål visade sig vara särskilt kraftfullt när han beskrev hur han såg mig kollapsa medan Gareth fortsatte att hålla min inhalator utom räckhåll. Som ambulanssjukvårdare med lång erfarenhet av andningsnödsituationer kunde tala auktoritativt om de medicinska tecken han observerade och hur brådskande det var med en insats som krävdes. Jag visste att Porter var döende. Todd vittnade om att hans röst var stadig men känslomässigt laddad. Hans läppar var blå, hans andning var extremt ytlig och hans medvetandenivå sjönk snabbt. Gareth höll i det enda som kunde rädda hans brors liv och han njöt av att se Porter lida. Mina föräldrars motvilliga vittnesmål skadade Gareths fall ytterligare eftersom de tvingades erkänna under ed att de hade bevittnat hans vägran att lämna tillbaka min inhalator trots min uppenbara medicinska nöd. Korsförhör avslöjade att de länge hade möjliggjort Gareths mobbningsbeteende och minimerat allvaret i mitt medicinska tillstånd. Du har beskrivit din son Gareth som tävlingsinriktad och viljestark, konstaterade åklagaren under korsförhöret av min mor. Skulle du också beskriva att avsiktligt undanhålla livräddande medicin från någon som har en medicinsk nödsituation som tävlingsinriktat beteende? Mammas oförmåga att svara på den frågan sa direkt mycket till juryn om vår familjs dysfunktion och hennes ovilja att hålla Gareth ansvarig för potentiellt dödliga handlingar. Klimaxögonblicket i denna fas kom under Morrisons aggressiva korsförhör, utformat för att få mig att erkänna att jag egentligen inte var i allvarlig fara under grillincidenten. Hennes strategi innebar att få mig att erkänna att jag hade överdrivit mina symptom eller att attacken inte var så allvarlig som journalerna antydde. Herr Morrison, påpekade hon, är det inte sant att du helt enkelt kunde ha bett andra familjemedlemmar att hjälpa dig att hämta din inhalator istället för att skapa denna dramatiska scen? Stressen från hennes aggressiva förhör i kombination med rättssalens dåliga luftcirkulation och min fortsatta oro över att återuppleva attacken utlöste en oväntad astmaepisod precis där i vittnesbåset.
När jag började kämpa för att andas och sträckte mig desperat efter min räddningsinhalator, förstörde Gareth svar all återstående sympati som juryn hade för honom. Han skrattade, inte tyst eller diskret, men tillräckligt hörbart för att domare Hernandez, juryn och åskådare på läktaren alla hörde hans förtjusning över min medicinska nöd. Till och med Morrison såg chockad ut över sin klients reaktion när domstolstjänstemän skyndade sig att ge akut hjälp. Mr. Morrison, förklarade domare Hernandez skarpt, ditt beteende är fullständigt olämpligt och kommer att noteras i domstolsprotokollet. Men skadan på Gareths fall var oåterkallelig. Juryn hade på nära håll bevittnat både min genuina medicinska sårbarhet och hans känslolösa njutning av mitt lidande. Morrisons aggressiva försvarsstrategi hade slagit tillbaka spektakulärt och gett åklagaren de starkaste bevisen som möjligt. Gareths egen reaktion på att se mig i andnöd. Åklagarens systematiska presentation av bevis demolerade metodiskt varje aspekt av Morrisons försvarsstrategi samtidigt som den avslöjade hela omfattningen av Gareths farliga beteende. Där Michael Tien intog vittnesmålet för att ge detaljerade medicinska vittnesmål om mitt tillstånd vid ankomsten till Cleveland General Hospitals akutmottagning. Mr. Morrisons syremättnad var 68% när vårt medicinska team först bedömde honom. Där Tien vittnade genom att konsultera journalerna från den natten. För sammanhangets skull utgör allt under 90% en medicinsk nödsituation, och nivåer på 60-talet indikerar allvarlig livshotande hypoxmi som kan orsaka permanent hjärnskada inom några minuter. Sjukhusets säkerhetsfilmer som spelades upp för juryn på stora skärmar visade min desperata kamp att andas medan sjukvårdspersonalen arbetade frenetiskt för att stabilisera mitt tillstånd. De visuella bevisen var mycket kraftfullare än någon verbal beskrivning kunde ha varit, vilket gjorde det möjligt för jurymedlemmarna att bevittna den verkliga allvaret i min andnöd. Tien förklarade den medicinska tidslinjen som bevisade hur nära jag hade kommit oåterkallelig skada eller död. Baserat på Mr. Morrisons tillstånd när han anlände och den försämringstakt vi observerade, kan jag med medicinsk säkerhet säga att ytterligare 2 till 3 minuter utan behandling kunde ha resulterat i hjärtstillestånd eller permanent hjärnskada på grund av syrebrist. Sara Martinez, min flickvän och en sjuksköterskestudent med klinisk erfarenhet av andningsvård, lämnade vittnesmål om Gareths eskalerande trakasserimönster under månaderna fram till grillattacken. Hennes detaljerade dokumentation av incidenter hjälpte till att fastställa att inhalatorstölden inte var en isolerad händelse utan en del av en systematisk hotkampanj. Gareth brukade dyka upp oanmäld på Porters laboratorium. Sara vittnade om att han brukade kommentera Porters falska medicinska tillstånd och antyda att Porter använde sin astma som en ursäkt för att få specialbehandling från professorer och arbetsgivare. Hon beskrev specifika incidenter där Gareth hade följt mig till universitetsevenemang, gjort hotfulla telefonsamtal sent på kvällen och försökte sabotera min forskningsutrustning genom att manipulera ventilationssystem i labbet där jag utförde experiment med andningsterapiapparater. Professor Williams vittnade om Gareths obehöriga besök på universitetsanläggningar och hans försök att misskreditera mitt akademiska arbete genom att sprida falsk information om mina forskningsmetoder och resultat. Hans vittnesmål etablerade Gareths mönster att rikta in sig på mitt professionella rykte såväl som min personliga säkerhet. Mr. Gareth Morrison berättade för mig att hans bror inte förtjänade akademisk framgång eftersom hans medicinska tillstånd gav honom orättvisa fördelar genom handikappanpassningar. Professor Williams rapporterade att han sa att Porter spelade systemet och att någon behövde skapa lika villkor. Åklagarens teknikexpert presenterade digitala forensiska bevis som målade upp en oroande bild av Gareths onlineaktiviteter och privata kommunikation. Raderade textmeddelanden som återhämtats från hans telefon visade samtal med vänner där han skröt om att kontrollera mig och planerade att lära mig en läxa jag inte kommer att glömma. Analys av sociala medier avslöjade åratal av inlägg där Gareth hånade personer med olika funktionsnedsättningar och medicinska tillstånd. Hans Twitter- och Instagram-konton innehöll dussintals grymma kommentarer om klasskamrater som använde rullstolar, hörapparater eller andra medicinska apparater där han hänvisade till dem som svaga och föreslog att de förtjänade sina svårigheter. Jennifer Lou,
En domstolsutsedd psykiater som hade utvärderat Garrett under förberedelseperioden vittnade om sina resultat angående hans mentala tillstånd och potential för framtida våld. Hennes professionella bedömning gav oroande insikter i Garretts psykologi och motiv. Mr. Morrison uppvisar egenskaper som överensstämmer med narcissistisk personlighetsstörning i kombination med antisociala drag. Lo rapporterade att han visar en fullständig brist på empati för andra som lider och faktiskt finner nöje i att orsaka smärta för det man uppfattar som sårbara eller framgångsrika. Den psykiatriska utvärderingen visade att Garrett inte såg mitt medicinska tillstånd som en allvarlig hälsoutmaning, utan som en svaghet som man kunde utnyttja för att hävda dominans inom vår familjestruktur. Hans förbittring över mina akademiska prestationer hade i kombination med hans personlighetsstörningar skapat en farlig individ som kunde eskalera våldet. Utredaren Kevin Park, som är specialiserad på ekonomisk brottslighet, vittnade om den bredare stöldliga som Garrett hade organiserat kring handel med receptbelagda läkemedel. Utredningen visade att han hade stulit och sålt inte bara mina inhalatorer, utan även insulin från diabetesstudenter och EpiPens från personer med allvarliga allergier. Mr. Morrison drev ett sofistikerat svarta marknadsnätverk som riktade in sig på livräddande läkemedel från universitetsstudenter vid flera universitet i Ohio. Detective Park explained his profits from these thefts exceeded $12,000 over 8 months while putting dozens of vulnerable individuals at risk of medical emergencies. Till medikation theft had resulted in several close calls where students nearly died when their stolen devices were replacered with expired or counterfeit products. Garretts operation demonstrated a complete disregard for human life in pursuit of financial gain from others' medical vulnerabilities. Ashley Thompson, Garrett's former year-friend from high school, courageously testified about his history of psychological abuse and deliberate endangerment of people with medical conditions. Her testimony revealed that the barbecue attack wasn't his first attempt to harm someone by interfering with their medical care. Garrett ons tampered with me med alven knävi had severed 3 nutallergis. Ashley told to jury, her voice trembling with remembered fear. I thought it was funny to watch me use me EpiPen inside the was being dramatic about a little food sensitivity. Her testimony established a clear pattern of behavior where Garrett targeted people's medical vulnerabilities as a form of entertainment and control. The incident with Ashley had occurred 3 years before his attack on me, showing that his dangerous behavior had been escalating over time. Local asthma advocacy groups presented statistical evidence about the broader problem of medication theft and deliberate medical endangerment within families. The Asthma and Allergy Foundation of America's representative testified about similar cases across the country and the urgent need for stronger legal protections. Mr. Morrison's case represents a disturbing trend we are seeing nationwide. The advocacy representative explained, family members and caregivers are increasingly using medical vulnerabilities as tools of abuse and control, often with fatal consequence. The community impact testimony helped to you understand that their verdict was an important message about society's willingness to protect vulnerable individuals from medical abuse, even when that abuse comes from family members who hold by providing care and support. The prosecution's most devastating evidence came from an unexpected source. Emma Rodriguez, Garrett's current girlfriend, who had secretly recorded him celebrating me hospitalization at a party following the barbecue incident. Her decision to contact prosecutors with video evidence demonstrated the shocking extent of Garrett's lack of remorse. The video of Garrett reenacting the inhaler theft for entertainment, logging as a demonstrator med had held me medication beyond rättsvillig begäred for help. Most damaging of all was his explicit statement that a paid I would do so a quid inherit everything and no longer live in me head of. I should have waited longer, Garrett said on the recording, clearly intoxicated, but speaking with unmistakable sincerity. Maybe E.F. Porter had passerat completelle, but would have leaned no too hov of so much. Next time, ELL make syre her really suffers. Emmas betrayal of Garrett's trust provided the prosecution with irrefutable evidence of his true motivations and his complete absence of brotherly liv or basic decency.
The video eliminated any possibility that his actions could be explained as momentary anger or misguided sibling rivalry. Emma Rodriguez' decision to secretly record Garrett's celebration of me near that experience marked the beginning of his complete psychological and legal collapse. Her video evidence revealed the full extent of his sociopathic personality and eliminated any remaining doubt about his guilt or potential for rehabilitation. The recording made it a fraternity party 3 days after my hospitalization of Garrett surrounded by admiring friends as he bragged about his brilliant plan to humble his arrogant older brother. His casual discussion of attempted murder as entertainment demonstrated a level of callousness that Hocker even experienced law enforcement officers. You could have seen his face when he realized he wasn't going to give it back. Garrett låg head on the video, mimicking my desperate gasping for breath while his audience cheered. The was tuning blue and everything. It was like, no, where was the week one genius? Emma testified that she had initially found Garrett charming and confident, but gradually became disturbed by his cruel comments about disabled individuals and his obvious resentment toward me. Her decision to record him came after he began bragging about planning additional attacks on vulnerable people as a form of entertainment. Garrett told about targeting other students with medical conditions. Emma told to jury her voice stayed due despite obvious emotional difficulty. Aside disabled people were easy marks who deserved whatever happened to them because they were too weak to fight back. The video evidence also revealed that Garrett had been teaching other fraternity members and tech identify and steal medical devices from vulnerable classmates. He provided detailed instructions on recognizing insulin pumps, risked inhalers, and EpiPens, describing them as valuable items that could be sold for significant profits. There Patricia Stone, the psychiatrist treating me for trauma-related Astmaattack, testified about the severe psychological impact of Garrett's actions on my mental health and daily functioning. Her professional assessment revealed the lasting damage caused by betrayal from someone who would have provided protection and support. Mr. Reporter Morrison suffers from complex post-traumatic stress disorder directly related to his brother's assault. There, Stein explained he experiences panic attacks whenever he attempts to use his risked inhaler because the device itself triggers memories of the attack and his brother's cruelty. My academic performance had plummeted following the barbecue incident, threatening my ability to complete my doctoral program and push the research career I had worked years to establish. The trauma had transformed my medical condition from a managerial health challenge into a constant reminder of vulnerability and family betrayal. Detective Kevin Park's expanded investigation revealed that Garrett's theft operations extended far beyond my medicines to include a sophisticated network targeting multiple college campuses across Ohio. Several students had nearly died when their stolen medicines were replaced with expired or counterfeit products purchased online. Mr. Morrison's organization was responsible for at least 12 serious medical emergencies where students couldn't access their life-saving medicines during critical moments. Detective Park testified his actions endangered dozens of lives while generating substantial profits from others' medical necessities. The financial investigation uncovered evidence that Garrett had been using profits from medication theft to support gambling debts and drug purchases, explaining his desperate need for continued income from increasingly dangerous criminal activities. His addiction problems had escalated his willingness to risk others' lives for personal financial gain. My parents' final betrayal came during their testimony when they admitted under oath that they had known about Garrett's drug problems and theft activities, but had chosen to cover for him repeatedly rather than seek help or intervention. Their testimony revealed years of enabling behavior that had allowed his dangerous conduct to escalate unchecked. We thought if we just kept helping Garrett with his financial problems, we would eventually grow out of this difficult phase. Mom testified avoiding eye contact with me trugughood her time on the witness stand. We never imagined he would actually hold Porter seriously.
Der admission that they had used me college fan tig pai Garrett's drug debts on legal expenses ville lying to me about financial aid availability demonstrated their clear prioritization of his protection over me education and future. The family betrayal was complete and irreversible. Garrett's courtroom behavior became increasingly erratic as evidence mented against him. Despite Morrison's repeated coaching about maintaining composure, he couldn't hide his arrogance and sense of entitlement. His smirks during victim testimony and obvious contempt for court proceedings were against any possibility of jury sympathy. Judia hänande issued multiple warnings about his disruptive behavior, noting his eye rolling during serious medical testimony and his audibly scoffing when witnesses described the severity of me injurious. His inability to have appropriate emotional respect for the legal process reinforced the prosecution's arguments about his dangerous character. The community response to my case had grown into a national movement as astmaadvocacy organisations rallied support and media coverage hyglighet till broader issue of medical disease and family abuse of disabled individuals. Fundraising campaigns helped replace me depleted educational resources while providing therapy and legal support. Methods of support arrived from across the country as other survivors of medical abuse shared their stories of family betrayal and systematic endangerment. The collective response demonstrated that Garrett's actions represented a widespread problem requiring stronger legal protections and social awareness. During our court recess, Garrett made a desperate attempt to flee to courts while stealing emergency medical supplies from a court officer's first aid kit. His capture into parking lot ville trying to destroy evidence of additional medication thefts resulted in njuharjes and demonstrated his continued danger to public safety. Even while facing serious criminal charges, Mr. Morrison continued his pattern of stealing medical supplies and endangering others. The arresting officer testified his actions have complete disregard for the legal process and ongoing threat to a neon-wheat medical vulnerabilities. The attempted escape and evidence destruction eliminated any remaining possibility of player negotiations or reduced charges. Garrett's own actions had proven the prosecution's arguments about his incorrigible nature and potential for escalating violence against vulnerable individuals. Morrison's defense strategy collapsed completely as her client's behavior undermined every argument about his character, remorse, or potential for rehabilitation. The evidence of premeditation, ongoing criminal enterprise, and absolute lack of empathy left no room for mitigation or sympathy from the jury. Against the urgent advice of his attorney, Rachel Morrison, Garrett insisted on testifying in his own defense, convinced that his charm and intelligence carried sway the jury in his favor. His decision to take the witness stand would prove a too big a final nail in his legal coffin, revealing the full extent of his arrogance, cruelty, and complete lack of remorse. Morrison had spent his coaching Garrett on appropriate responses and courtroom demeanor, but his narcissistic personality made it impossible for him to maintain the humble apologetic facade she had carefully constructed. Within minutes of beginning his testimony, his true character began having true. Porter has always been jealous of my athletic abilities and social success. Garrett testified his voice, confident and dismissive. He uses his medical condition as a crutch to get sympathy and special treatment that he doesn't deserve. The prosecution team kan get glance as Garrett's testimony varied away from Morrison's prepared script and into dangerous territory. His inability to have genuine remorse or acknowledge wrongdoing was exactly what they had hoped for. During their case preparation, Garrett's direct testimony included claims that he had deliberately provoked the barbecue incident by having of me academic achievements and making him look inferior in front of family members. He suggested that his actions were a justified response to years of emotional abuse and family favoritism. Everyone always praised Porter for his research and academic success. Garrett continued his resentment clearly visible despite Morrison's attempts to signal him to tone down his rhetoric. Nobody ever recognized my accomplishments or acknowledged them, it was too live in his head of.
His testimony revelade dipseated psychological issues around competition and self-worth, but also demonstrated his fundamental belief that utter success justified his cruel retaliation. Till göra lista ned vid groving alarm as Garrett essentiale confessed to viving me near that experience as appropriate punishment for academic achievement. De prosekutions cross-examination systematically exposerar everlige kontradiktion and cruel motivation in Garretts testimony. Lead prosecutor Sarah Tien had spent days preparing questions designed to reveal his true character and eliminate any possibility of jury sympathy. Mr. Morrison, you testified that you failed överstad of be your brother's academic success. Tien began calmly. Did that feeling justify withholding life-saving medication from someone having a medical emergency? Porter nedade to lärandet has något special. Garrett replied, his skakade of reasonless beginning to crack. That's like his astma makes him some kind of hero, but really it just makes him weak. So, in your opinion, people with medical conditions are weak and deserve to suffer. If they are going to use their conditions to ir here in life, then yes, they whole face consequence. The methodically valked Garrett trug to evidence of premeditation, including his internet searches about asthma fatalities and his deliberate research into the timing of respiratory failure. Each question revealed more of his calculated planning and malicious intent. You researched how long someone could survive an Astmaattack before it became fatal. Correct. I was just curious about Porter's condition. And you were curious about this information 3 weeks before at the barbecue incident where you withheld his medication. I don't remember the exact timing. Would it refresh your memory to see your bror's history having these searches on specific dates? As evidence mented around his lies and premeditation, Garrett became increasingly agitated and defensive. His carefully constructed image of reasonable self-defense crumbled as the prosecution revealed his months of planning and his enjoyment of utter suffering. The climactic moment came when Tien played the video recording Emma had made of Garrett celebrating me hospitalization and bragging about his plans for future attacks. Watching himself on the couch from monitors, Garrett's face flushed with embarrassment and rage. That video was taken out of context. Acclaimed desperately. I was drunk and just trying to impress people at a party. So, when you said you had paid your brother with this so you could inherit everything, that was just party talk. Porter has always been dramatic about his medical condition. I didn't think it was really in serious danger. Despite your research into asthma fatality rates and your deliberate withholding of his risked medication during a severe attack, Garrett's answers become increasingly incoherent as a tried to explain away the overwhelming evidence of his guilt. His testimony revealed not just criminal behavior, but also a fundamental lack of human empathy that made him dangerous to anyone vulnerable. Victim impact statements from other survivors of Garrett's medication thefting provided powerful testimony about the broader impact of his criminal enterprise. College students who had nailed when their stolen insulin in EpiPens were replaced with counterfeit products shared their experiences with the jury. Even into diabetic hook because Garrett Morrison stole me insulin and replaced it with water. Testified supomora Jennifer Walls. I spent 4 days in intensive care and nailed it because I wanted drug money. The community impact testimony included representatives from disability rights organizations and medical device manufacturers who explained and theft and deliberate withholding of medical equipment represented a growing threat to vulnerable populations nationwide. Porter's case had inspired proposed legislation nicknamed Porter's law with strengthened penalties for medical device theft and provide greater legal protections for individuals with disabilities who face deliberate endangerment from family members or caregivers. Jury deliberation lasted only 6 hours, indicating the clear-cut nature of the evidence and the compelling testimony they had had. Foreman Robert Martinez later explained that they spent most of their time reviewing the video evidence and Garrett's admissions rather than debating his guilt or innocence. The defendant's words and actions made this case straightforward. Martinez told reporters after the verdict,
His complete lack of remorse and his obvious enjoyment of his brutal suffering left no doubt about his guilt on all charges. When Julia Hernandez read to guilty verdicts on all counts, including attempted murder, aggravated assault, medical device theft, and racketeering, Garrett's composure finale shattered completely. His face turned pale as the reality of his situation began penetrating his narcissistic delusions of immunity. The sentencing was included additional testimony about Garrett's potential for rehabilitation and the appropriate punishment for his crimes. Expert witnesses explained that his personality disorders and complete lack of empathy made him unlikely to benefit from standard rehabilitation programs. Julia Hernandez delivered a sentence that reflected both the severity of Garrett's crimes and his demonstrated potential for future violence against vulnerable individuals. 15 years in maximum security prison without possibility of parole for the first 8 years with additional consecutive sentences for the thefting and courtroom assault charges. Mr. Morrison, your actions represent a calculated and sustained attack on one of society's most vulnerable populations, Julia Hernandez declared during sentencing. Your complete lack of remorse and your expressed intention to continue harming disabled individuals makes you an ongoing danger to public safety. Upon hearing his sentence, Garrett's final mask of civility disappeared entirely. He lunged across the courtroom toward me, screaming threats and obscenities before being tackled by multiple wives. His violent outburst in front of the jury and jury provided the final confirmation of the prosecution's arguments about his dangerous character. I should have let you die, he screamed as officers restrained him. You destroyed our family, you weak piece of garbage. This is all your fault. His courtroom attack resulted in additional charges and proved conclusively that he remained a threat to me safety and the safety of other vulnerable individuals. The incident was recorded by caught cameras and later used in appeals to ensure he served his full sentence without early release. The months following Garrett's conviction and sentencing brought a mixture of relief, healing and profound life changes that he could never have imagined during those terrifying moments at our family barbecue. The legal victory represented more than personal vindication. It had become a catalyst for broader social change and personal transformation that gave meaning to the trauma I had endured. Garrett's 15-year sentence in maximum security prison provided the safety and closure I needed to begin rebuilding my life without fear of retaliation or future attacks. Reports from the correctional facility indicated that I remained unrepentant and violent, frequently clashing with other inmates and prison staff while maintaining his belief that he was the victim of an unjust legal system. Additional charges for assaulting fellow prisoners and attempting of organized medication theft schemes within the prison system ensured that he would serve his full sentence without possibility of early release. His continued dangerous behavior vindicated the jury's assessment of his character and confirmed that incarceration was necessary to protect society from his sociopathic tendencies. The permanent estrangement from my parents ville emotionally painful ultimately proved liberating as I learned to build relationships based on genuine care and mutual respect rather than biological obligation. Uncle Todd stepped fully into a paternal role, providing both emotional support and financial assistance that allowed me to complete my doctoral program without the crushing that my parents' betrayal would have caused. Porter family isn't defined by genetics, Todd explained during one of our regular conversations at his new apartment in Cleveland, where I had relocated to be closer during my recovery. Real family consists of people who protect and support each other, especially during vulnerable moments. My relationship with Sarah deepened and strengthened as we navigated the challenges of trauma recovery together. Her medical knowledge and unwavering support during the legal proceedings proved invaluable, and her perspective as a healthcare professional helped me understand the broader implications of my case for disability rights and medical safety. The academic and professional opportunities that emerged from the media attention around my case exceeded anything I could have achieved through traditional channels.
Dean Elizabeth Carter personally restaurered me full doctoral funding and provided additional research resources after learning and me parents had sabotaged me educational finance to protect Garrett. Mr. Morrison, your courage in pursuing justice despite family pressure demonstrates exactly the kind of character we want to support in future medical researchers. Dean Carter announced during a ceremony recognizing my contributions to respiratory therapy device innovation. My thesis research on backup emergency respiratory systems gained national attention and funding from major medical device manufacturers who recognized the commercial and humanitarian potential of my innovations. The irony that Garrett's attack had inspired life-saving technology that would protect countless others provided a sense of purpose and meaning to the suffering he had endured. Patent licensing for me emergency respiratory backup system generated enough income to ensure financial independence and fund continued research into medical device security and theft prevention. The technology incorporated features specifically designed to prevent tampering and unauthorized access by potential abusers. There, Susanne Valls, my traumatherapist, specializing in family abuse recovery, helped me process the complex emotions around Garrett's conviction and my family's betrayal. Her expertise in cases involving medical abuse provided crucial support for developing healthy coping mechanisms and rebuilding trust in relationships. Porter, your decision to pursue justice despite intense family pressure probably saved other lives. They are well observed during one of our sessions. Garrett's theft ring was expanding rapidly, and his escalating violence suggests would have eventually killed someone if he hadn't been stopped. The community impact of my case extended far beyond legal precedent to inspire a nation with awareness campaigns about hidden medical abuse within families and institutions. Support groups formed for survivors of medical endangerment will advocacy organizations used my story to push for stronger legal protections and better reporting mechanisms. Marcus Thompson, my new research partner and closest friend, brukte perspektiver shaped by his experiences with disability, discrimination, and family reaction. A collaboration on respiratory therapy innovations combinerar different expertise areas ville providing mutual support for navigating academic and social challenges. You turn the worst thing that ever happened take you into something that helps other people. Marcus observerar as vi reviewed preliminary test results for alla test device prototypes. That's the definition of transforming trauma into purpose. Lokala nationella astmaadvocacy organisations invited me to speak at conference and awareness events where I shared my story and promoted the legal reforms inspired by my case. The speaking opportunities allowed me to connect with other survivors will educating medical professionals and families about the things and prevention of medical abuse. The passage of Porter's law in Ohio, followed by similar legislation in 12 other states, established stronger penalties for medical device theft and provided enhanced legal protections for vulnerable individuals facing deliberate endangerment from family members or caregivers. The laws included provisions for emergency protective orders and specialized prosecution units trained in medical abuse case. Professional success in the biomedical engineering field opened doors to consulting opportunities with hospitals and medical device companies seeking to improve security and access protocols for emergency medicines. My expertise gained through traumatic personal experience provided unique insights into vulnerabilities that poorly academic researchers might overlook. The financial settlements from civil lawsuits against Garrett and my parents provided additional resources for continuing research and supporting other survivors of medical abuse. Rather than seeking personal enrichment, I directed most of the funds towards scholarship programs for students with disabilities and research into abuse prevention technologies. Onkel Todd's decision to relocate permanently to Cleveland created the stable family relationship I had never experienced with my biological parents. His support network included his daughter Jessica, now a pre-med student, inspired by my case to pursue emergency medicine, creating new bonds that felt more genuine than anything I had known growing up. Standing before an audience of 200 medical professionals, advocates,
and survivors at the National Asthma Conference in Denver, I delivererat till keynote-adresset summariserade mig geni from victim till survivor till advokata. Till standing ovation det followed representer validation not just for mi personal courage, but for te broader principle that vulnerable individuals deserve protection from those who overexploit their medical conditions. 5 years ago, med en broter held mig reskt inhalare bove his heavily fogged for every breath. I talte audience mi voice, stronan confident, despetete emotionalveit of the memory, has snered, already gasping loser, as mi oxygen levels dropped to life-threatening levels. Today, his actions have inspired legal reforms, technological innovations, and awareness campaigns that protect countless others from similar abuse. The life lesson that emerged from this traumatic experience centered on the courage required to hos justice over family loyalty when safety is at stake. And the understanding that true family consists of those who protect rather than those who share genetics. Me near that experience had not only take personal growth, but how systemic changes that would benefit vulnerable populations for generations to come. Some of the people who are supposed to protect us become the source of our greatest danger. I conclude me speak. But when we find the courage to speak truth and seek justice, we can transform our worst experiences into forces for positive change that extend far beyond our individual lives. The emotional satisfaction of seeing Garrett face consequence for his actions paled in comparison to the deeper fulfillment that came from using my experience to protect others and advance medical safety. Justice had been served not just through punishment, but through prevention, education, and systemic reform. My story resonated with millions of people who had faced similar betrayals from family members and inspired them to seek help, report abuse, and prioritize their safety over maintaining toxic relationships. The courage to break silence about medical abuse within families created ripple effects that extended far beyond my individual case. Today, I wake up each morning in my research laboratory surrounded by devices and innovations designed to protect vulnerable individuals from the kind of attack I survived. The work gives me aning to suffering and transforms personal trauma into universal benefit. As I reflect on this honey from the terrifying moment when me and brother chose cruelty over compassion, I understand that surviving isn't just about physical recovery, but about choosing to grow stronger, wiser, and more committed to protecting others who face similar vulnerabilities. Have you ever had to choose between family loyalty and doing what's right, even when that choice came with enormous personal cost? I livet to hear your thoughts about standing up for justice when it means confronting people we are supposed to love and trust. Please share your experiences in the comments below. And if this story resonated with you, I'd be grateful if you don't like this video. Subscribe to the channel for more stories about overcoming adversity and share it with others who might find hope in learning that justice and healing are possible even after the deepest betrayals. Thank you for listening to my story and for being part of a community that believes vulnerable individuals deserve protection and respect. I hope my experience can help others find the courage to speak up and seek the help they deserve.